Hur spelar till att du har valt att gänga till skjúttik? Jag gör till en skjúttantel och så där för vi börjar pröva skjuta att vi skjúttantel säger man kan gå från under och skjuta. Så vi prövar bara skjuta och det. Vad är det som du helt över så stort lite vid skjúttik? Busher. Det är så stort lite luftbush och boskjutting så det. Du ser det vid mitten bara tillkomna män. Då är det lite en tjejl till kvars, men det är fint, man lär näck. Hur ser vi kanske det här till det? Det är kanske fint här till. Jag vet inte om vi kommer finalerna, det var uppe, kanske. Att bara bli nog ska Føroyaleikir kanske 8 andra östnä för 8 andra skjuta.